välkommen till ännu en video. Nu är vi tillbaka igen. Och idag har vi ett sjukt mission framför oss. Vi ska ta oss till Bollnäs. Det är bandyfinal där och grejer då. Men det är inte riktigt därför vi ska dit. Nej, det är det inte. Som ni ser i bakgrunden så har vi en limousinhelikopter som står och väntar på oss. Sveriges finaste. Ja, Sveriges finaste. Det är typ din top-notch helikopter. Så vi ska flyga med den upp till Bollnäs. Där vi har en stor badtunna som står och väntar. Mm-hmm. Och dagens mission är att vi ska försöka bada i typ som världens största kopp med choklad. Ja. Varm choklad. 2000 liter tror jag till och med att det är choklad. Ja, vi tänkte vi snålar inte. Vår kompis Anton Axelle är där uppe, skidproffs. Han har ju samarbete med Husky Chocolate. Yes. Så det är de vi gör den här grejen med. Så vi var ju tvungna att höra av oss några som har massvis med choklad. Och vilka annars att höra av sig till en Husky Chocolate självklart. Yes. Så att vi ska väl gå ut och kika lite på den här helikoptern tycker jag. Ja. All right, så där är ni ute. Med oss här, Klara, våran pilot för dagen. Yes. Det är hon som har berättat att den här helikoptern är top-notch, eller hur? Ja, det är det faktiskt. Ska vi gå och visa hur det ser ut? För du har ju redan, vi har redan fått sett ett litet smakprov. Det här är helt sjukt. Det är så nice. Och vi har ju inte ens flygit någon gång. Ja. Okej, Klara, vad är det vi har här nu? Ja, men här har vi ju baksätet i alla fall. What? Så här ser den ut här bak, så det är här ni kommer sitta sen. Det är ganska helt okej så här. Det är ganska helt okej. Det ser jättelyxigt ut. Ja, men det är faktiskt lyxigt. Hörlurar som man kan prata. Precis, exakt. Det måste man ha, eller? Inte här, för den är ljudisolerad så man behöver inte ens ha. Wow. Nej, då måste ni ha dem. Okej. Helt enkelt. Malin, ska du provsitta en gång så får vi se hur det ser ut. Se. Det är sånt ljus så att när man går från mörk till ljus så blir det lite... Alltså, hur nice. Va? Du passar som handen i handsken i det här. Vilket lyx det blev idag, eller hur? Superlyx. Ja. Ja. Jaha. Och själv, vet du vad? Malin är en liten Instagram-rotta. Så nu är hon så här, vi måste ta lite Instagram-bilder. Så nu ska vi ta lite Instagram-bilder. Ja. Så ni måste ju in och följa oss på våra Instagram här nu. Tjoff, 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 tjoff. Så får ni se bilderna vi tog, eller hur? Ja, ska vi ta en liten paus här så kommer vi tillbaka när vi lättar. Ja. Let's go! Så där, nu har vi Klara som har hoppat in. Piloten på plats. Är du redo där framme? Yes! Det är vi också här bakom. Ja, men wow, vad snyggt. Ser ut som du... bästa ljud också när vi startar motorerna. Ja, det kan jag tänka. Ser ut som du gör någon jobb på någon telefon. Det känns här. Hej, välkomna. Ja, precis. Hej, välkomna. Hej, välkomna. Idag ska vi flyga till Bollnäs. Vi väntas fint väder och en fantastisk åktur. Det är Klara som kör. Perfekt. Ja, men ni ser vilken lyx. Vi har ju godis och grejer här. Tidning. Ja. Ja, perfekt. Så en timme bara ser vi fram med. Bara lite champagne som saknas. Ja, precis. Det är du. Skål på den. Ja. Nu är det snart dags. Ja. Med oss har vi Lennart här. Han ska också, det är bandy du framförallt åker för, eller hur? Ja, jag själv. Du ska inte bada i någon chokladtunna ikväll. Nej, det hoppar jag inte. Det är ja, precis. Vi får stå för badandet. Så yes. Får du kolla på bandy åt oss. Ja, det tycker jag låter. Han är laddad med halsduk där och allting. Ja, det är superstiligt. Jag har inget sånt där. Nu väntar vi på det där berömda ljudet som Klara sa, när motorn slår igång. Ja. Så ska vi se hur illa det faktiskt låter. Det kanske inte låter någonting, jag har ingen aning. Det här är också din första gång. Ja, det är första gången det här alltså. Nu får vi. Då är det bättre att gå liksom all in och få åka Sveriges absolut finaste helikopter. Alltså vilket väder. Ja, det är jag tror vi får återkomma när ljudet kommer, för det måste ni få höra. Ja. Nu är det dags. Nu är det dags. Nu ska vi se hur tyst det blir här inne. Ja. Eller... Det här var inte så farligt. Nej. Jag trodde man inte skulle höra någonting här inne. Fast visst en högre växel på ljudet. Det kommer nog en till ska du se. Wow. Sådär ja. Juhu. Nu är vi iväg. Oh my god. Är det nice? Oh my god. Nu är vi uppe i luften. Nu är vi verkligen uppe i luften här. Så nice. Det är helt konstigt. Ja, det är fantastiskt. Ja, kör! Yes.
han har väntat, som han har väntat. Och du ser det där facet, är inte han taggad så vet inte jag vad för... Så man, vet... Man har inte ens flugit. Det är det som är sköna med Anton. Alltså, hur häftigt var inte det där? Mössan är på, vi har precis landat, där har ni helikoptern. Nu ska jag bara springa, alltså, jag måste hjälpa besättningen ur här och allting ja. Bara. Sen ska vi bort, där borta har vi... Åh, kolla! Och där har ni en massa härliga kids som står och väntar på oss. Vi måste hämta väskorna och tömma. Vi har badkläderna där så vi måste byta om. Yes! Anton har vi här, taggad som bara den. 38 graders varm kopp choklad. Vi måste gå. Okej, ska vi visa hur det ser ut? Okej, här har ni det. Vi har fått hjälp av brandkåren här, som hjälper till att pytsa i massa vatten så att vi får plats. Och här är massvis med folk som ska vi kolla på. Hej! Kärlek till er! Okej, nu måste vi byta om lite snabbt här och sätta igång och bada. Ja. Så ska vi kasta ner Anton. Ja, det ska vi göra. Så kan man ju sitta i koppen och dricka samtidigt. Perfekt. Okej, då kör vi. Nu är det snart dags. Anton, du vet att du måste bada med oss va? Jo, du måste. Och efter, ni ser hoppen här bakom. Anton kommer alltså göra galnaste tricken på skidor där, eller hur? Ja, det gör jag! Det är jag supertaggad på att kolla. Så först blir det helikopter, sen blir det bada i choklad. Och sen blir det toppen... Ska du hälla dem i chokladen här? Vad händer här då? Ja, vi håller på att vi ska bada i varm choklad. Du blir lite sugen, eller hur? Ja, all right. Okej, vi måste springa och byta om och göra oss klara för doppet här. Så kommer vi inte dricka för mycket. Tänk att få kallsup av det här. Då är det choklad i näsan. Det måste vara ett världsrekord. Det kan vara ett världsrekord. Vi kan kolla upp det efteråt. Så i alla fall skriver vi in att det är ett världsrekord där uppe i hörnet nu. Sådär, nu är vi taggade. Anton, är du taggad eller? Ja, skicka fan! Du springer bort idag. Är ni redo? Är ni på? Ja, vi kör på. Är ni redo eller? Ja! Det är lite kallt här. Det här är typ en dummare idé. Det är nästan bättre att stå lite och kyla ner sig. Så du väl hoppar ner. Ja. Jag tror att ni måste visa vad det kan låta. Kolla. Så det här är innan showen. Alltså. Det där är det den här galningen ska göra när som helst. Så vi börjar med att värma upp dig i badet. Sitta och mysa lite grann. Och sen kommer du att se Anton köra på de här feta hoppen. Kolla. De ville se, men det blir inte. Ja, men varsågod mina damer och herrar. Varsågod. Det är bomben som gäller, eller? Ska vi ta pannelen först, eller? Ja. Vänta, vill ni sitta i? Ja. Vad håller vi på med? Kör du! Är det någon taggad? Ja! Okej, kör vi. Sjukaste känslan. Okej, det här kan vara det konstigaste. Åh gud, vilket håll det var. Okej. Okej. Sådär ja! Sådär, nu har vi varmt i choklad! Okej, lite varm choklad i chokladkoppen. Ska man göra så här eller? Alltså vi kan ju skubba på oss lite grann här. Så, skål! Oj, oj, oj. Hur gott som helst. Nej, men nu är det lugnt alltså. Nu är det inga problem alls. Ja, inga problem. Nej. Så att, det är de som vill ha choklad eller? Ja, men inte ett steg utanför. Ja. Det är alltså så här Anton börjar sina skiduppvisningar. Han badar alltid i storkopp husky. Men det jag funderar på om det här kan vara världens största varm choklad. Det kan vara världens största varm choklad. Vi kommer kolla upp det här så att vi kan bekräfta att det här är världens största kopp varm choklad. Ja. Då är det kanske världsrekord vi sätter just nu också. Ja, nya världsrekord. Ja, precis. Malin har crewmössan på sig, ser ni? Ja. Yes, kitta. En fyrfall lever för chokladbadarna! De lever! Bip, bip! Hurra! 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 Det är den konstigaste levningen jag någonsin har fått, men jag bara köper det. För chokladbadarna. Vad gör det bästa är koppen tar slut. Och sen är den full igen. Väldigt praktiskt. Jag tycker ni ber mamma och pappa köpa en sån här så alla ska ha en sån här. Eller hur? Alla borde ha en sån här. Men alltså jag tror att ni får avsluta. När är det du börjar åka skidutvisningen? Om...
Om en timme. Om en timme. Nej. Om en halvtimme. Ja. En halvtimme. Oj. Så att jag måste hoppa in i duschen nu. Ja. Det blir en kort badare. Ja. Men nu tänkte vi, nu har vi badat. Det var dagens mission. Ja. Bada in varm kopp choklad. Ja. Nu har vi gjort det. Ja. Nu ska vi springa och duscha av oss. För nu har vi... Oh, wow, jag tror att jag har blivit brunare. Det här är det sjukaste. Oh wow! Hey, hey. Om man är tillräckligt snabb så blir det... Är ni taggade på att se Antons uppvisning eller? Jag kör lite dik. Ja, nu kör lite dik. Jag var den på det här nu då. Är ni med eller? Ja. 3, 2, 1... Okej, jag har badat i det. Nu tror jag att vi nöjer oss där. Nu springer vi iväg. Ja. Och nu måste ju Anton göra sig klar för sin uppvisning här. Yes. Så nu har vi nog druckit klart. Ja. Skål på det. Tack till dig för doppet. Nja, lite bara. Nu dock blev det väldigt kallt när man kom upp. Det här var inte alls lika skönt. Tror ni att det är ett världsrekord? Ja! Det var... Tror ni att det var ett världsrekord? Ja! Förmodligen kanske det, så att det måste vi ta reda på, men nu måste vi definitivt... Det där var bland det häftigaste jag gjort hela, så skål för det! Okej, okay, nu måste vi springa! Det här är det konstigaste jag har gjort i hela mitt liv. Nu är det inte jättevarmt här alltså. Tjena! Hallå! Hej! Nu springer vi här, alla följer Anton. Yo, what's up? Hej då! Vi kommer tillbaka snart. Alltså, det är sjukaste vi har gjort. Ja, det var så bra. Du, man blir väldigt kall mellan badtunnan och duschen. Det blir man. Så nu är det en snabb dusch här som sker. Ja. Men alltså, jag har sett dina träningsklipp på Instagram. Har du gjort det? By the way, här har ni Antons Instagram. Smack! Se till att in och kolla på honom. Alltså, han är helt galen. Hör du, nu byter vi om snabbt. Ja, sen är det fokus på dig. Ja. Kolla på dina trick. Yes. Fet co. Let's go! Alltså, det där blev ju inte riktigt så länge som vi hade tänkt att vi skulle bada. Vi var lite försenade med helikoptern hit, faktiskt. Ja. Så därför blev det ett snabbt val så att vi skulle hinna få med showen. Så nu har jag faktiskt skotrarna stå där ute och smattrar igång och värmer upp. Så att vi måste nog packa ihop våra grejer nu fort, bort dit. Vi ser hela den här showen så inte missar den. Alltså jag har sett, det kommer vara motocrossar, jag tror till och med snöskotrar kanske. Snöskotrar, skidåkare. Alltså det kommer bli riktigt, riktigt fett. Så här är det riktigt maxad dag. Oh. Och vi har fått göra någonting som två saker vi aldrig fått gjort tidigare. Alltså. Helikopter. Ja. Och bada i en stor choklad. Alltså det... Jag luktar... Man känner sig liksom lätt solbränd när man klev. Ja, faktiskt. Koppen. Det är kanske det perfekta sättet nu på vintern när man blir lite blek. Så bad man lite choklad där. Ja. Ja, men nu springer vi iväg bort och så nu slutar vi prata här. Det är bandyfinalen som glömmer vi bort här. Snabb pitch här. Ja. Vi börjar från här uppe gubbar och så springer vi fort, eller åker fort ner. Du åker ut mot sidan, åker in mot mitten. Målvakten lämnar buren och åker direkt in i mål. Och då har vi vunnit matchen. Perfekt. Nu kör vi. Ja. Nu sätter uppvisningen igång. Ja, så att vi har feta klipp med Anton och massa andra grymma. Ja. Så, let's go! Häng med nu! Let's go! Nu kör vi! Kan vi få se lite feta trick nu eller? Sådär då, vi har precis vaknat upp egentligen, klockan är typ 10 på morgonen. Ja. Vi härjade med hela gänget igår, vi hade superrolig kväll, vi så hade jätteroligt att träffa alla er som kom hit för att hänga med oss lite grann också. Ja. Med hela Husky-gänget. Så härliga. Helikoptern bakom oss, yes. Vi ska bara starta upp den och sen flyger vi hem mot Stockholm, vi har hela gänget här, kapten och ja. Hela alltet. Precis. Så att nu ska vi bara hoppa in i helikoptern, flyga hem till Stockholm, sätta igång och redigera den här videon så att ni får se den.
Hoppas ni gillar videon. Och eller så här, vi har fixat så att alla, det finns 3 stycken som kan vinna en sån här keps och den är signerad av Anton, ni vet han som gör alla konst. Anton. Ja, skitbra. Så ni får en liten autograf, ni får en signerad keps och droppa en kommentar varför just du skulle vilja vinna och varför. Exakt. Vi kan också signera den om ni skulle vilja ha den. Ja, vi gör det. Ja. Eller hur? Allt ni behöver göra som sagt var med ni prenumerera på kanalen, tummar upp videon och lämna en kommentar nedanför. Ja! Vi ses i nästa video. Det gör vi. Ha det så bra. Hejdå! Hejdå! All this time, I didn't know I had my heart on standby.